Mom to Reborn här. Och jag ber om ursäkt att den här filmen är sen. Jag vet inte hur sen den kommer bli. Idag när jag filmar är det tisdag kväll, så klockan är typ 21:30 eller någonting. Så jag hoppas jag hinner redigera den idag och ladda upp den idag. Men jag har problem med YouTube eller on the internet som är fortfarande problem med. Så jag vet inte när den kommer upp. Jag hoppas att den kommer upp idag, tisdag eller imorgon, onsdag. Men jag har Jacob här med mig. Och jag tänkte att jag skulle byta kläder på honom. Han har haft dem här ganska länge. Men han är så himla söt i dem, så det gör ont att byta kläder på honom. Men det är dags, jag ska göra en annan film med honom, så han behöver ha något annat på sig. Så, se, han ramlar ner här. Ja, just det, jag fick frågan varför jag inte laddade upp en film i torsdags. Och det enklaste, det finns ett enkelt och ett svårt svar. Det enkla svaret var är att jag var helt väck och vild, så jag trodde det var onsdag fast det var torsdag. Så jag hade liksom, jag hade en film som jag hade spelat in. Men eftersom att jag trodde att det var onsdag så hade jag liksom inte redigerat den än. Vilket jag kom på typ 8:30 på kvällen. Att nej, men det är ju torsdag idag. Vad är det här för himla? Jaha. Jag vet inte vad det har fastnat i. Så. Sorry Jacob. vad sa jag? Jo, att jag, när det var då på kvällen, bara, oh, men shit, det är ju torsdag då, det är inte onsdag. Så kastade jag mig på och försökte få en film. Men jag var precis på väg att lägga mig. Jag hade haft en urusel dag. Så det var liksom, jag bara, nej, men det får vara tills imorgon. Och på morgondagen, eller egentligen tidigare också, jag hade spelat in den filmen tidigare på helgen redan. Så för att jag skulle, och jag visste att min vecka skulle vara jätte, ska man säga, jag hade väldigt mycket att göra den veckan. Så jag filmade allting i förväg. Och sen på fredagen när jag skulle ladda upp den där torsdagsfilmen som jag spelade in på söndagen, så stämde inte det längre. Jag pratade massor om hur jag funderade på att göra om min samling och allt sånt där. Men jag insåg att det vill jag inte alls. Så det var liksom ingen idé att ladda upp den, för att det var ingenting. Och så tänkte jag att, och så var det ju fredag då, och då hade jag tänkt att jag skulle göra en ny film på fredagen. Men så var jag ivägbjuden. Och sen på lördagen så var jag tvungen att göra julspecialen och allt så där. Men ja. Så nu har vi lilla Jacob här. Han är klar. Han är lite enklare att klä än tjejerna. Han behöver inte ha hår-accessoarer. Jag ska visa sen. Men då har vi tisdagens film här. Och jag hoppas verkligen den hinner upp innan. Idag, tisdag och inte imorgon, onsdag. Gud, jag hoppas jag inte fick komma vid den här veckan heller. Torsdag hoppas jag att det blir som vanligt igen. Att jag hinner göra en film 14:00. De veckorna innan jul nu är extremt. Jag är extremt upptagen egentligen. Jag hinner bara göra filmerna på helgerna egentligen. Och den här helgen hann jag inte ens där. Så ja, jag behöver tips till vad jag kan göra för julspecial nästa vecka. För jag har inte planerat det.
Jag har en backup-grej men den är inte så rolig. Så jag skulle gärna vilja ha något annat. Jag har ju då klätt granen, bakat pepparkakor, juldekorerat. Det enda kravet är att det ska vara med Riley och Charlie. För att de tillhör familjen. Jag kommer att ha en familj och sen en samling. Så att de ska få ett småsyskon sen i framtiden. Om 100 år eller någonting. Och det var det jag pratade om i den andra filmen. Att jag ville, att jag funderade på att sälja alla mina reborns för att få den där lilla systern. För, eller småsyskonet, jag har inte bestämt att det ska vara en lilla syster. För att liksom kunna köpa den och göra lite roligare filmer. Men sen insåg jag att jag kommer aldrig kunna, jag har en fantastisk samling. Jag tycker om alla. Jag har, Jacob här är ett limited kit. Han skulle jag aldrig kunna köpa igen. En Thea är ett kit som är lite svårt att få tag i. Och ja, det är så det är. Så jag har bestämt mig just nu att jag inte ska sälja hela samlingen. För det är ju så, antingen säljer jag hela samlingen eller så behåller jag hela samlingen. Förutom Ryder och Charlie. De behålls ändå. Ja, jag tror att det var det. Jag hoppas att ni tyckte om den här lilla korta filmen som mest var prat och förklaring. Jag ska visa Jacob också förresten. Eller om ni redan har sett honom. Så vi har lilla killen här. Och han har sin, ursäkta den där. Han har sin dinosauriebody på sig. Och bara ett par vita byxor. Jag tycker att han är väldigt söt i vitt. Så han har ofta det. Tycker ni om den här filmen kan jag alltid ge den en tummen upp. Ursäkta, det var min hund. Kan ni alltid ge den en tummen upp. Följ mig på Instagram, Twitter eller på min blogg. Jag postar lite uppdateringar där ibland. Oftast, ja. Inte. Tanken är att det ska bli mellanuppdateringar där och det får bli efter jul sen när jag inte har det lika stressigt. Jag vill försöka ladda upp filmer tisdag, torsdag, söndag och nästa söndag är det julspecial och hela nästa veckas filmer. Eventuellt inte tisdags. Ja, vi får se hur det blir. Nästa veckas filmer kommer vara i julens tecken i alla fall. Eftersom att på torsdag är det julafton. Det kommer att komma upp en film då. Men jag kommer inte att filma då. Men så den kommer vara färdig. Men det kommer att komma upp en film då. Och den kommer vara planerad. Så den kommer att laddas in 14.00. Om det är någon som vill se på julafton. Tack så mycket för att ni har kollat. Och jag hoppas ni tyckte om den här filmen. Hejdå!